idag hade jag tänkt att vlogga, för idag så ska jag till Gekås och ni har önskat fler Gekås-vloggar. Och idag så har jag lite som jag ska shoppa ibland när jag är där. Så eftersom jag bor så nära så blir det så att man lite vardagsshoppar där ibland också. Och då är det inte så där jättekul att vlogga. Men idag har jag lite annat också som jag ska shoppa, så att det blir väl kanske lite längre där än vad vi brukar vara. Så idag hade jag tänkt att vlogga och det är även påskafton idag. Det kanske är lite udda att åka till Gekås på påskafton, men vi firar inte påsk så mycket. Jag vet bara att vi ska äta potatisgratäng och veggobullar. Det liksom, det är vår påskmat och sen ska vi inte göra mer. Utan det är så vi firar påsk. Så vi brukar inte fira påsk så där jättemycket. Så idag har vi valt att åka till Gekås just för att det inte är så mycket folk där idag. Och då tar det inte så fruktansvärd tid, för när det är mycket folk så tar det väldigt lång tid att komma fram till allting på Gekås. Så därför väljer vi att åka när det förhoppningsvis inte är så mycket folk. Så klockan är 11:30 nu tror jag och det är dags för oss att åka. Nu är vi framme och vi trodde ju att det skulle vara jättelite folk idag eftersom att det är påskafton. Därför valde vi att åka hit just idag. Men det är hur mycket folk som helst ser det ut som, och framförallt husbilar. Alltså det är helt fullt med husbilar överallt och en hel del vanliga bilar också. Så det ser ut att kunna vara en hel del folk, men har vi tur så är det så att kanske många är ute och firar påsk i sin husbil, vad vet jag. Och väljer att ställa sig här, man kanske inte hinner shoppar. Jag har ingen aning, men vi får hoppas på att det inte är allt för mycket folk där inne, för det tar sån tid då. Nu så är vi inne på Gekås och ja, det var extremt mycket folk här inne idag. Ibland så råkar man åka fel dag och jag måste i alla fall shoppa det jag behöver. Nu är jag på sminkavdelningen och jag har kommit på att jag behöver köpa en rouge. För jag slängde min förra för att den var alldeles för gammal. Och sen visade det sig att jag inte har någon alls. Så jag måste hitta en rouge. Den här rougen hittade jag och jag hoppas att den här är bra. Jag har aldrig testat den. Men jag brukar gilla Isadoras smink, så jag tänkte att jag tar och testar den. Så vi lägger ner den i korgen här. Sådana här tofsar använder jag hela tiden. Och det finns i gul också. Och de är så fina. Röd har jag ju. Men de här två färgerna har jag inte, så jag funderar på om jag ska köpa dem. De var inte så dyra heller. Nu står jag på väskavdelningen och det är så att jag behöver faktiskt en ny handväska. Sist jag var här så sa jag, nej men jag behöver inga väskor. Sen kom jag på att jag behöver faktiskt en handväska. För jag har bara ganska små eller väldigt, väldigt stora. Och jag behöver en som jag får plats med mobil, plånbok och kameran. Och kameran är ganska stor, men jag vill ändå inte gå och släppa på så här jättestor väska. Så jag behöver en som är lagom stor för att dra med sig en kamera. Titta, här på Gekås så har de den här nya Dolly Style-väskan. Den är så, så snygg. Men jag har redan ganska många, så jag tror inte att jag ska köpa den. Men självklart så måste jag ju kolla på den lite. Sist när jag var här så hade de inte den. Den här gula väskan vill jag så, så gärna ha. Men den är lite liten för att få i kameran i. Så att kameran går inte i, för min kamera är ganska stor. Men jag hade så gärna velat köpa denna. Vi får se hur det blir. Jag hittade ingen annan väska som var bättre än denna. Så jag köper den ändå, för jag kollar på den flera gånger. Och jag tycker att den är så fin och så somrig. Så den ska jag faktiskt köpa, för den var inte så dyr heller. Vi står och kollar på lite sockar till min bror. För han behöver lite sockar. Och alltså det är det absolut tråkigaste som finns, att kolla på sockar. Oavsett om det är till mig eller om det är till någon annan. Sockar är så tråkigt att kolla på. Men det är sånt man behöver. Kolla vad gullig pappa hittar den här. Och visar mig den. Och jag måste ha den. Det är ju minikubb. Här har vi ju vanlig kubb. Men självklart, jag måste ha den här. Alltså den är hur gullig som helst. Den ska jag ha. Jag har kommit på att jag vill kolla på hästrosetter. För jag använder dem både till min hund och till hästarna, så att de går åt. Min hund brukar slarva bort dem ganska bra. Och jag har bara svarta och vita, och jag vill ha även några i färg, för det är lite tråkigt att bara ha svarta och vita. Så det vore kul om jag hittar kanske någon blå. Här har vi alla tofsar i svart, i grå, i vit och i rosa. Men jag hittar inga hästrosetter, så jag vet inte om det kanske inte finns några kvar.
Jag har fortfarande inte hittat några hästrosetter, så jag antar att de kanske inte har det nu. De har alltid haft det förut. Men jag ska kolla på hästgodis. Och här hittade jag lite hästgodis. Jag ska se vad det är för olika sorter som finns, så får vi se vad jag väljer. Men här var några stycken i alla fall. Så jag ska ta och kolla lite noggrannare på dem. Den här påsen räcker nog, för jag behöver ingen stor påse. Och jag tycker att de här ser nog bra ut. Så jag tror att hästarna kommer tycka om det här. Jag hade tänkt att kolla lite på hundleksaker. För jag rensade nyss Armonis leksakslåda. Och väldigt många av hans leksaker var söndriga och väldigt gamla. Och väldigt, väldigt dammiga och smutsiga och ofräscha. För att han också haft dem ute. Så jag hade tänkt att se om jag hittar någon rolig leksak. Men han är väldigt, väldigt kräsen när det gäller både mat, leksaker, alltså allt. Han är jättekräsen. Precis som jag är. Så att, ja, vi får se om jag hittar någonting. Jag funderar på någon sån här pipleksak. För han gillar pipleksaker. Och framförallt sån här avlånga och ganska små. Eftersom han är ganska liten. Så den här kanske är rolig. Den är inte så dyr heller. Den kostar bara 16 kronor. Så jag funderar på den här. Eller kanske, den här var ju jättesöt. Men jag tror att han gillar pipet på den här mer. Jag köper den här till honom, för jag tror att han kommer tycka om den. Så den köper vi. De har ju lite lösviktshundgodis här. Och jag skulle tro att Armoni gillar de här. Han är väldigt, väldigt kräsen när det gäller godis. Men han älskar kex och kakor och allting som är typ i kex-variant. Så att jag tror att han skulle tycka om de här. För det ser ut som någonting han skulle tycka om. Nu står jag och kollar på lite sockar. För det är så att mamma har torktumlat alla mina sockar. Så jag har kanske max 10 par sockar hemma. Och jag behöver verkligen fler. Jag har dessutom inga långa sockar, vilket jag måste ha när jag åker rullskridskor, för annars så skaver det. Så vi ska se om jag hittar några. Här har jag några alternativ. Men jag ska fortsätta kolla runt, så får vi se vad det blir. Vi hittade det här utomhusspelet, för vi har sagt att vi skulle köpa lite spel. Egentligen inomhusspel. Men vi hittade i alla fall den här och tyckte att det kan vara roligt, det passar verkligen alla åldrar. Så den här ska vi köpa. Nu har jag shoppat klart allt jag ska ha. Vagnen börjar bli ganska full och jag känner mig så trött. Jag känner verkligen att nu orkar jag inte mer och min rygg börjar göra lite ont. Men jag tror att vi snart är klara, så det är väl dags att ställa sig i kö till kassorna. Men jag har en känsla av att köerna kan möjligtvis ta ett tag, för de kan vara ganska långa. Så här ser vår vagn ut. Det ser väldigt fullt ut, men det är nog för att vi har köpt mycket stora saker. Tillbaka i bilen igen, så skönt. Det var lite jobbigt och shoppa, känner jag, för min rygg började ge upp. Men det är som en bastu i bilen. Så skönt ändå, men lite dålig luft, känner jag. Ja, nu ska vi åka hem och börja laga påskmat, antar jag. Och så tänkte jag att vi kör en haul när vi kommer hem, så visar jag upp vad det är som jag har köpt. Hej precis, och hej Plutte. Hej, vi har shoppat till dig. Vi har shoppat till dig också. Plutte, var beredd nu, titta vad Matte har shoppat till dig. Titta! Luta dig gott! Bysen, ska du bara stå där? Hej! Du är så nyfiken du, han ska alltid komma när det är massa nya saker. Jag hade tänkt att visa upp vad jag har köpt på Gekos, och Bysen är här ifall ni ser något svart som går och gossar. Han är så glad av att vi har kommit hem. Alltså han gillar inte när vi åker iväg. Han är lite rolig. Katter brukar ju oftast vara ganska så självständiga i alla fall, men nej, nej. Han hatar när vi åker iväg. Alltså han jamar när vi åker iväg med bilen eller när vi går ut genom ytterdörren går iväg. Och aj, Pysen, du gav mig en stöt! Och när vi kommer hem då kommer han mja, mja, mja. Och så kommer han springandes och så ska han gossa hur länge som helst sen. Han är världens gossegris, världens sötaste kisse. Mm. Pappa hade tydligen varit inne på MQ Outlet. Och jag trodde att han hade shoppat till sig själv. Men han hade shoppat en klänning till mig. Och den var jättefin. Så jag tänkte att ni får väl se den också. Så här ser den ut. Det är en jeansklänning. Så fin. Så jag hoppas att den passar också. Vad har han ens valt för storlek? XS. Ja, det bör passa då. Och han sa att den kostade 99 kronor. Men den kostade typ 800 eller någonting kanske. Det var
Jag vet inte. Det är nedsatt pris på den många gånger här. Det sitter många lappar på. Jag tyckte i alla fall att den var jättefin. Mamma köpte den här till Armani. Och det är som en bitring som ska vara bra att bita i. Jag vet inte riktigt, men vi får hoppas på att han kommer gilla det. Han är världens latmask på förmiddagen, eftermiddagen och det är på kvällen han är busig. Så det går inte att säga än om han tycker om det eller inte. Men jag tror att han kommer tycka om den i alla fall. Och sen så köpte jag även den här leksaken. Och jag kan inte priserna på sakerna bara så att ni vet. För jag har inte riktigt koll på det och jag har inget kvitto. Men jag köpte i alla fall den här till Armani. Jag valde denna, den är ganska liten. Och han hade en sån här hörna som var lite större förut. Och den var jätteofräsch så jag slängde den. Jag hoppas att han inte är sur på mig för det var en av hans favoritleksaker. Men jag köpte ju en ny till honom i alla fall. Det är ju självklarhet för mig att slänger jag en av hans leksaker, då ska han få en ny som jag tror att han kommer tycka om. För det känns lite elakt annars, speciellt om jag slänger en leksak som han verkligen tycker om. För han är väldigt krass när det gäller leksaker som jag sagt. Sen så köpte jag även lösgodis till Armani. Han är väldigt kräsen så jag vet inte om han gillar det. Vi försökte ge honom det men än en gång. Han är inte bara trött på morgonen utan också ingen frukost eller lunch. Hund, alltså nej, det går inte att ge honom någonting på morgonen. Så att jag vet inte om det är så att han inte tyckte om dem. Eller om det faktiskt är så att han inte är hungrig utan han äter inte förrän på kvällen. Han är väl lite som jag, har jättesvårt att få i mig någonting på morgonen och förmiddagen också. Han är ganska lik mig på många sätt, lite kul. Sen har jag köpt lite majs, det är typ mitt favosnacks, majs. Eller så här rostad majs som är saltad. Sen köpte jag lite hästgodis för det är alltid bra att ha. Och jag valde i morotssmak. Det är morotsgodis. Sen har jag även köpt lite socker för ja, det är så att vi har skaffat en torktumlare ganska nyligen. Och mamma torktumlade alla mina socker och ja, de blev jättesmå. De gick hit på mig. Så att jag har mammas socker på mig nu. Fint. Jag har fått sno hennes sockar ett tag nu för att jag har inte haft ett enda par. Jag har fått slänga alla mina sockar nästan för att de har krympt så extremt. Men det kan också vara för att jag har haft många med väldigt dålig kvalitet. Så nu var mamma jättenoga med att hon skulle kolla kvaliteten på sockarna. Så jag valde lite olika bambusockar. Sådana här svarta är jättebra att ha när man åker rullskridskor, det är långa. Sen tror jag att de här är långa också. Det är bra när man åker rullskridskor. Och jag tyckte det var fina färger på dessa. Sen det här, jag gillar ju rosa. Så att, ja, dessa. Jag tycker inte det är så jättekul att bara svarta, vita och enfärgade som vissa har. Det kan vara kul ibland. Men jag gillar att ha flera olika alternativ med även mönstrade. Och här har vi några i lite olika färger och lite basic färger också. Och jag hoppas att dessa sockar passar. För det är så svårt. För jag har storlek 36. Och dessa är 37-39. Men grejen är ju det att storleken under är 34-36. Så jag är rädd att de ska vara för små. Så jag hoppas att de här passar. Hon får torktumla dem så krymper de väl kanske lite grann. Så får jag väl hoppas på att de passar. Sen så har jag även köpt de här hundbenen till Armani. Han älskar de här benen. Han är kräsen som sagt. Men det här är hans favoriter. De går hem. Sen har jag även köpt massor av våtservetter. För det är alltid bra att ha våtservetter. Sen har jag även köpt 3 stycken tandborstar. Ser ut så. Och en tandkräm. Jag har köpt glasögonservett, linsrengöringsservett. Jag brukar använda de här för att rengöra linsen på min kamera. Sen köpte jag även lite tops för mina hemma var slut. Och det kan vara bra att ha. Sen så har jag också köpt lite färgpennor. För mina färgpennor har jag haft ett tag nu. Så att de är så här korta, nästan alla. Och det börjar göra riktigt ont i händerna att måla med dem när de är så korta. Och jag gillar de här toppmodellpennorna för de är lite bättre än de här klassiska, ni vet, standardpennorna man köper typ till mindre barn. De här är bättre än så, men de kanske inte är de bästa, men de är bättre än så. Jag tycker att jag har varit nöjd med dem i alla fall. Och det är ett ganska bra
pris på dem för den kvaliteten. Så att jag tycker att de här är väldigt bra. Sen så köpte jag även det här minikubbet. Jag tänkte att vi ska ta upp det och titta på det tillsammans senare. För jag kommer fortsätta vlogga även när jag är hemma ett tag nu. För ni ville att jag skulle filma på påskafton. Jag vet inte ens riktigt varför. För vi firar typ inte ens påsk och det hade jag berättat. Men ni ville ändå att jag skulle vlogga, så jag fortsätter väl vlogga hemma antar jag. Men dessa tofsar har jag köpt också. Alltså jag älskar dessa. Scrunchies är det bästa. Alltså jag har alltid nästan bara använt scrunchies när jag var liten. Jag snodde alltid mammas, för hon hade några såna här. Och jag snodde dem hela tiden. För att, alltså det finns inget bättre än scrunchies. Och det är bekvämare, speciellt när man har så långt hår. Och vanliga tofsar åker bara över mitt hår. Men de här är så pass tjocka och så, så att de stannar i håret. Så att jag älskar verkligen de här. Och alltså färgerna, de var så fina. Det fanns i rött och svart också. Men rött och svart hade jag redan. Så jag valde gult och blått. Och jag tänkte att den här gula får jag ju ha på mig idag. Och så kanske jag byter om till något påskigare outfit. För att göra det lite roligare idag. Sen så köpte jag även den här väskan. Jag ville ha den så gärna. Och min kamera får typ inte plats i den. Men jag hittade ingen annan heller som kameran får plats i. Men ja, jag ville ha den här jättegärna. Den kostade 139 det står på. Så det visste jag. Jag är i alla fall jättenöjd. Vi kan ta och öppna. Se hur det ser ut inuti. Så här ser det ut inuti. Ett stort fack. Och så är det ett dragkedje fack här. Och små, ett fack här. Så här litet fack. Så jag är i alla fall jättenöjd. Jag får plats med en plånbok och mobilen. Och kanske typ lite allergimediciner och sånt. Som jag måste dra med mig hela tiden. Det får jag i alla fall plats med. Men ja, det är väl ingen jättestor väska. Så jag får ner kameran. Sen så köpte jag även det här spelet. Hotello, eller Otello heter det, för att vi skulle köpa lite spel och då valde vi detta spelet. Men sen köpte jag även ett så här spel som man kastar på burkar, ett så här utomhusgrej, men den vet jag inte vart den tog vägen, den är nog kvar i köket någonstans. Och sen köpte jag även en mobilplast till skärmen för att skärmen inte ska bli repig, för min håller på att lossa. Men den är nog också kvar i köket, men annars så var det allt som jag köpte. Så då ska alla saker till sina platser och jag ska få lite ordning på det. Mina tops ska in på toan. Ska vi se, tandborstarna ska in på toan. Ah, tandkrämen också. Och ett paket våtservetter om jag får med dem. Okej, okay, får jag med dem? Ah, okej, okay, jag tappar allt. Sådär, nu har jag med allting här. Ska vi se om jag... för in det. Det är lite kul. Min toa, den ligger inuti studion. Det visste ni kanske inte. Men titta här. Där är studion. Här är min toa. Den ligger liksom inuti studion. Titta vad fint det blev. Rosa tops. Jag har mina tops så här i en burk så här. Jag tycker det är jättefint. Och så brukar jag ställa den. Där. Så. Titta. Titta den här. Den är så fin. Den köpte jag på en loppis. Fast den här är helt ny. Då det var en som sålde bara fålar typ. Och den här är så fin. Jag har den typ som pinad, men det är en tvål. Men det blev lite tops över, så jag lägger ner dem där så. Och så tar vi upp en på rummet. Det är bra att ha när man ska sminka sig. Nu har jag fått upp alla saker till mitt rum och de ligger i påsen här. Så jag hade tänkt att vi ska ta och fixa i ordning det här tillsammans. Så jag börjar med att hälla ut allt bara över skrivbordet för att göra det enkelt så. Och den här fina klänningen som pappa köpte till mig. Alltså jag har sån tur. Min pappa är grym på att köpa kläder till mig. Jag tycker alltid att han lyckas pricka in bra. Mamma är oftast bra också. Men pappa, han vet verkligen vad jag gillar. Vilket är tur också. För han gillar att shoppa. Och han lyckas alltid köpa kläder som jag faktiskt tycker om. Och jag älskar den här. Så den hade jag tänkt att jag kanske kan ha på mig idag då. Tillsammans med min gula tofs. Matchar det ens i mitt röda hår? Ja, vi får hoppas att det matchar. För jag älskar den här gula tofsen. Och eftersom att det är påsk så tyckte jag att det matchade bra. Nu har jag alla nya sockar här. Och jag hade tänkt att visa er med vad jag menar med inga sockar alls. Här har vi mina sockar. Då tänker ni, oj vad mycket sockar. Men nej, typ allt här är knästrumpor. Och det är ingenting jag har vardagligen. Men det enda par sockar jag har kvar är den här som jag bara har en av. För att jag vet inte vart den andra är. Och jag har bara haft en av den i flera månader nu. Och sen så är det några sådana här tjocka sockar som jag har när jag sover. Och träningssockar.
Eller såna här som man har i finare skor, ni vet. För att det inte ska synas att man har sockar. Men jag har inga vanliga sockar alls här kvar. Jo, den här. Här har vi ett par sockar. Och sen så har jag en här. Det är det enda jag har kvar. Annars är det bara knästrumpor hela vägen. Eller de här mjukisockarna. Så det är liksom helt tomt, kan man väl säga. Så ja, det behövdes. Nu är det dags för mig att rensa ur mina gamla pennor och lägga dit mina nya och hoppas på att de får plats. För det är ju jättemånga jag har köpt. Jag har ju köpt värsta storpacket. Men ja, jag tror att de ska få plats och vi får verkligen hoppas på det. Jag vet att prislappen hänger kvar. Jag ska klippa bort den. Men så här ser klänningen ut på. Jag tyckte att den var så, så fin. Vi sätter er här. Så ser ni här. Så här ser den ut på. Också min nya fina tofs kan ni få se. Här hoppas jag att ni ser bra. Där är kanske ljuset bättre. Så fint. Och jag är så nöjd. Nu är jag påskfin och klar. Men det ser lite kul ut när jag har uppsatt håren nu. För färgen i hårbotten är inte helt borta ännu. Ni ser att det är massa färg i hårbotten. För mig när jag spelar in det här så är det bara igår som jag färgade mitt hår. Men för er som ser det så är det inte igår, utan det kanske är nästan en vecka eller en halv vecka i alla fall. Så att ja, jag tror att jag ska ta och tvätta mitt hår senare idag också. För imorgon, för mig, så ska jag se Dolly Style och då ska jag sminka mig och så. Och jag tänker att det kanske ser lite kul ut. För det går liksom ner över pannan en bit. Så att ja, jag ska försöka få bort det så mycket som möjligt eftersom att jag ska sminka mig imorgon. Det är så otroligt fint väder ute här nu. Så jag hade faktiskt tänkt att idag så är det dags för att ta ut Armanis agility-hinder och sånt. Han tycker ju att det är så kul. Så jag hade tänkt att vi ska gå och hämta dem. Armani! Kom Armani, ska vi gå ut? Kom! Kom, vi ska gå och hämta dina hinder! Ja, hej! Kom, vi går ut. Vi ska gå till garaget. Så hittar jag inte pinnen till hopphindret, för det ska ju vara en sån här pinne så att ifall han liksom inte lyckas hoppa över det utan hoppar in i det så trillar den ner. Jag har inte hittat den ännu, men jag har hittat allt annat. Så jag sätter upp det här, sen får vi fortsätta leta. Han blev jätteglad över tunneln i alla fall. Så där, nu har jag fått upp alla hinder som ni ser här borta. Vi har inte så jättemycket. Vi har slalom, tunne och ett hopphinder. Jag ska köpa fler till honom. Lite så här andra roliga saker också. Och kanske ett nytt hopphinder. Jag hittar inte pinnen som är till. Jag hoppas verkligen att jag hittar den. Annars får jag åka typ imorgon. Nej, imorgon kan jag inte. Men på måndag och köpa ett nytt. För han älskar det här hopphindret. Att hoppa över. Han tycker det är så kul. Men jag tror att tunneln är hans absolut favorit. Och även Isa, vår katt, älskar tunneln. Hon brukar ibland lägga sig och sova i den. Nu har jag fått upp alla hinder till Armani. Och jag hittade även pinnen till hopphindret. Det hade tydligen legat ute hela vintern. Så att vi hade glömt att ta in det. Men ja, det började bli lite slitet. Men det funkar i år i alla fall. Här är väl lilla Plutte, sitter duktigt och väntar för han vet att jag har godis här och han vet vad det här betyder. Och det är så att jag tävlar inte agility med honom, utan vi gör bara det här för att vi tycker det är kul. Så vi har inga såhär, vi kör inte med några regler eller så, utan tanken är bara att han ska klara av banan det bästa han kan. Så vi ska köra lite, kom då. Det här tycker han är ganska svårt slalom, eller har tyckt förut, det ser lätt ut nu. Ja, kom då, ta godisen där, ta godisen där. Ja, här. Duktigt. Och så tar vi hopp. Nej. Kom här, hej.
Duktig. Och så tar vi här. Hindret som husse har vält. Ja, det var fint. Här, Armani. Vad ska du göra nu va? Det där var ju inte inplanerat. Kom, kom, var det godis? Godis, in här, in. Nej, du gjorde ju så fint förut. Kom, här, godis. In. Oj, så duktig. Ska vi göra det igen? Fast med det där hindret som husse hade ridit ner tror jag. Duktig så, hopp. Duktig. Kom, hej. Godis, hopp. Duktig, in där, tunnel. Duktig. Visst är han duktig första gången i år nu. Han är så duktig och lättlärd. Ja, det är tur att du är så duktig och du älskar de här godisarna. Sitt. Duktig. Ja, nu ska väl jag och Armani träna lite agility tillsammans för han tycker det här är så kul. Nu har jag kört klart agility med Armani. Och herregud vad han har blivit mycket duktigare sedan förra året. Alltså det går ju i raserfart. Alltså jag är helt slut typ. För att det går så fort att jag hinner inte ens springa med. I alla fall inte i de skorna jag hade på mig. För jag hade bara krocks på mig och det är inte så jättebra att springa i. Men han är ju hur snabb som helst. Och det går i raserfart och... Han hoppar högt fast att han är så liten. För jag har höjt hindret en hel del nu. Men jag vågar inte sätta det högre. För han är ju så pass liten att jag vill typ inte att han ska hoppa högre. För jag vet inte hur bra det är för honom att hoppa jättehögt. Så att jag vågar inte sätta hindret högre. Och jag vet inte riktigt hur jag ska göra det svårare för honom. Men jag antar att jag får spara ihop till lite fler hinder. Och göra en längre och svårare bana. Kanske lite svårare hinder, typ ringar som man kan hoppa i eller... Ja, något svårare i alla fall. För han har blivit duktig. Så att, ja. Han tycker det är så kul. Jag tror att det var därför det gick i raserfart nu. För det är första gången i år. Och man såg verkligen hur lycklig han var. Pappa har precis fotat lite bilder på mig utomhus. Som jag laddade upp på min Instagram. Lite så här påskbilder. Inte så här jättespeciella. Men några enkla bilder. Det är pappa som brukar ta mina bilder. Det är många som frågar vem som brukar ta mina bilder. Och pappa är väldigt duktig på att ta bilder. Så han brukar oftast ta bilderna. Ibland tar jag dem själv. Vi håller på att sätta upp en paviljong just nu. Eller inte sätta upp den, men sätta upp väggarna på den. För vi har köpt en för inte sådär jättelänge sedan. Så här har vi en vägg. Så håller vi på att sätta upp. Det ser ut som att vi har värsta tältet här. Här skulle man ju nästan kunna tälta i trädgården. Nu är jag uppe på mitt rum och jag sitter och målar lite. Alltså ni kan få se de här teckningarna. Ni har redan sett dem i min Dolly Style-vlogg när ni ser det här. För den här vloggen kommer upp efter. De är fruktansvärda. Alltså jag tänkte göra en liten så här rolig idé. Eftersom att det är circus tour, säger man på svenska. Ja, då tänkte jag göra lite cirkusbilder. Så det här är Mollys. Den är helt okej, förutom kjolen. Den är gräslig. Sen Hollys. Där spårade ur lite och blev genast väldigt mycket fulare. Och sen har vi Pollys som jag håller på med nu. Alltså det måste vara något av det fulaste jag har ritat. Ja, visst är den vacker va? Det här är helt fruktansvärt. Alltså jag överväger om jag ska ge det till Dolly Style, men det känns dumt att slänga det. Och idén bakom det var väldigt bra. Det är bara att jag misslyckades totalt med teckningen. Jag är inte bra på att måla, det kan jag säga, eller rita. Det är jag verkligen inte. Men det här var lite för dåligt. Vill ni se min teckning nu kanske? Den är klar. Men den är inte vacker. Den är jätteful och det är helt okej att ni tycker att den är jätteful. För det är den verkligen. Det är kanske inte det allra fulaste jag har målat. Men det är inte i närheten av det finaste eller ens okej. Så att ja. Här har jag den. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga om den kjolen. Vad hände där? Huvudet. Vad hände där? Sen armarna och överkroppen. Vad hände där? Och håret.
Det enda som ser okej ut är benen och repet och pinnen. Men resten är helt fruktansvärt. Så jag ska lägga ner det här i min lilla mapp med dollarstegteckningar som jag ska ha med mig. Ner i min väska så att jag får med mig det när jag ska se. Dolly Style, nej fy. Alltså det där var fruktansvärt verkligen. Jag måste även måla klar den till teckning sen. Jag vet inte om jag kommer bli klar med den, men jag hoppas verkligen det. Det här är en teckning som jag är ganska nöjd med. Som jag tycker är fin och som jag har lagt ner jättemycket jobb på. Jämfört med den andra som var skitful. Och det tog inte så lång tid för mig att måla den heller. Man kommer se skillnaden på tiden jag har lagt ner. Den här är inte klar, inte i närheten av klar, men jag hoppas att den kommer bli. Eftersom att jag vill ge den på Circus Tour nu. Och så här ser den ut. Det är ett cirkustält. Och så är det Dolly Style. Det är bara Molly och Holly än så länge. Tanken är att Polly ska komma dit också. Men den är inte färdigmålad ännu. Nu har jag precis duschat. Jag har inte filmat på ett litet tag för att kameran har varit urladdad. Så jag var tvungen att ladda den. Mitt hår är superblött som ni ser och jag har tagit på mig pyjamas redan. Jag hade tänkt att sätta mig och fixa mina naglar. Först smörja in dem och sådär. Och sedan även måla dem. Och sen så behöver jag måla klart den här. Så här långt kom jag förut. Sen fick jag ont i handleden och kände att jag behövde ta en paus. Så jag kom inte sådär jättelångt. Så tanken är att jag även ska fortsätta på den. Jag ska börja att smörja in mina naglar med lite olja. För jag har filat dem och sådär så att de är bra. Och så har jag smörjt med handkräm så nu är det dags för olja. Så alla mina naglar är jättekorta nu. För mina naglar blir jättedåliga och går alltid av på våren av någon anledning. Jag vet inte riktigt varför men de går alltid av på våren. Så att de är ganska korta nu mina naglar jämfört med vad de brukar vara. Eftersom att jag brukar få jättelånga naglar så att jag behöver klippa av dem. Men på våren då går de av. Naglarna är rosa nu i basfärg. Jag ska göra mer än bara rosa naglar utan jag ska göra lite mönster på också. Men jag har målat även en stund så här ser min teckning ut nu. Jag börjar närma mig vilket känns... Åh nej, bra. Jag insåg att jag började färglägga här innan jag målade Polly. Det var inte bra. Verkligen inte bra. Nästa steg är att måla dit Polly insåg jag nu. Men först innan det ska jag måla klart mina naglar eller i alla fall påbörja resten. Jag vet att jag har mycket nagellack runt om så här, men jag brukar inte vara så noga när jag målar mina naglar. För första gången efter jag har målat naglarna som jag tvättar händerna så trillar det bara av. För nagellack fäster inte på min hy och det fäster inte jättebra på mina naglar heller faktiskt. Men speciellt inte på min hy så det kommer bara att trilla bort sen. Så att det behöver ni inte oroa er över att jag ska gå runt med för det kommer att trilla bort. Nu så är mina naglar klara, så här blir de, förutom att jag inte tvättar bort det runt om. Vill du fokusera? Ja, de är rosa i alla fall med vita hjärtan och sen lite glitter på också, lite rosa glitter men bara lite grann glitter. För jag gillar inte glitter så mycket men det kan vara fint om det glittrar till lite grann tycker jag. Så tar vi andra handen också, här. Ja, jag ska ta bort det runt om också sen bara. Jag har även kommit så här långt på min teckning. Kolla, där är Polly. Hon har kommit fram nu också. Så nu är det inte alls speciellt mycket kvar på den. Nu är klockan 12 på natten. Jag har gjort i ordning mig för att sova. Jag har borstat tänderna, tvättat ansiktet, smörjt lite grann. Där jag måste återfukta. Och ja, jag har inte kommit så mycket längre på min teckning. Så här långt har jag kommit ännu. Och insett att jag gjort lite fel så jag vet inte om jag ska sudda eller hur jag ska göra. Eller nej, jag har faktiskt en ännu bättre idé. Jag har inte gjort fel, eller jag har gjort fel. Men jag har ett sätt som jag ska göra på. Vilket innebär att det är inte fel ändå. För jag kan ändra det så att det blir ännu mer rätt än vad jag tänkte för ett bra tag sedan. Så att det kommer bli jättebra. Hoppas jag i alla fall. Och jag vill i alla fall få klart den här nu. Så att jag kan ge den till Dolly Style imorgon. Och ja, den är ju snart klar. Det är inte så jättemycket kvar. Det enda som är kvar är här ingången lite grann. Bakom deras ben. Och så det här.
att det är bara vitt. Och det ska det inte vara, så det är det enda som är kvar. Så jag kollar väl lite på YouTube. Och så får jag fixa klart det där lite fort, för jag måste sova snart, för jag ska gå upp. Inte jättetidigt imorgon, men jag ska upp vid 8, och då är det ändå bra att sova någorlunda tidigt. Nu äntligen är den klar. Titta, den är helt klar, skorna är fixade och tältet är klart. Jag är faktiskt jättenöjd, men jag är mer nöjd med Dolly Style än tältet. Fast jag är mest nöjd med Molly sen Holly sist Molly. Men nu är det nog dags för mig att sova, så jag hoppas att ni har gillat att hänga med mig idag. Så om ni har det så bra, så ses vi i nästa video, och kommentera gärna vad ni gjorde på påskafton, ifall ni firade eller bara var hemma och gjorde ingenting, eller kanske var med en kompis, eller kanske, jag har ingen aning vad ni gjorde. Kommentera gärna det, så har jag något att läsa. Men ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video, och glöm inte bort att sprida kärlek. Hejdå!